Och så kommer lite, varför jobbar du där du jobbar? Då tänker jag på dig som tog emot en 6 månaders chihuahua-valp på Strömsholm natten till idag. Det kommer in en kvinna som är remitterad till Strömsholm för valpen har hög feber och hög sänka. Och du skäller ut ägaren, du tycker valpen är pigg och glad och skickar iväg en väldigt ångestfylld ägare med en väldigt sjuk valp. De här människorna får liksom köra över halva Sverige men en lång sträcka till Strömsholm och bli utkastade för att du har, du ska inte jobba där helt enkelt. Du min vän som mötte min vän på Strömsholms sjukhus och skickade ut en liten 6 månaders dödssjuk chihuahua-valp. Börja träna dammrotter eller knyppla istället. Ja, lille valpen var väldigt sjuk. Han har förmodligen hjärnhinneinflammation. Han hade nämligen 40 års feber över 100 i sänka. Du som jobbade på psykiatrin i Örebro, det ringer på klockan och patienten säger, kan du ta den här porslinsmuggen så att jag är på väg att slänga in den i väggen och sen skära upp handlederna på mig. Varpå du säger, måste du vara så otrevlig hela tiden? Varför jobbar du där? Det var förresten du också som varje gång du kom in på rummet ställde dig och fixade dig i spegeln. När en patient säger att de vill kasta in en porslinsmugg i väggen för att få någonting att skära sig med, då betyder det att de mår dåligt. Mm. Eller du som tog emot en foderponny som var tvungen att ha bots hela tiden. Ja. Sen körde du de här härskarteknikerna och försökte spela ut ägaren och ägarens man mellan varandra. Ja, men han sa faktiskt, men du sa ingenting och bla bla bla. Du som torterade den här ponnen genom att låta barn rida på ponnen barfota. När ägaren hade sagt att den skulle ha bot. Sen liksom ljög du ihop en historia som blev platt när det kom ut en ny hovslag om veterinär. Det fanns inga fel på ponnen. Nej, det var inte fång, ponnen var hoven. Sen anmälde du ägaren till länsstyrelsen. Och du som jobbar på länsstyrelsen. När du kommer hem till en person som är på väg att begå ett självmord. Då gör man inte som du gjorde. Det är också en bekant till mig. Kan man inte se skillnad på en människa som mår dåligt eller en människa som är hotfull och farlig, då ska man inte jobba med människor. Och jobbar man på länsstyrelsen, är polis, socialassistent och sådär, då jobbar man med människor. Och kan man inte se det här, då ska man börja liksom dressera dammrottor och börja gå på tävling med utställning med dem, tycker jag. Alltså, vad tycker du? Eller när en bekant ringer till mig och säger så här till akutpsykiatrin. Hej Monica, jag är på väg att ta alla ketiapin jag har för att se om jag dör av dem. Hur många tror du man behöver? Prova du, svarar Monica. Det gäller dig också. Börja träna dammrottor. Du kan ju slå dig ihop med hon i Strömsholm, hon som jobbade på en avdelning på psykiatrin. Och fodervärden. Så ni fyra kan ju liksom slå er ihop och börja liksom ställa ut dammrotter. Träna dem, åka på utställningar, liksom smycka, sy små selar till och med så här. Men jobba inte mer med människor överhuvudtaget. Ja just det, så du på länsstyrelsen där också. Du vet att man som myndighet måste agera på ett ganska annorlunda sätt än vad du gjorde mot min kompis. Ja, precis. Vill ni ha fler sådana här? Eller vill du kanske ha din berättelse berättad av mig? Så jag kan berätta den här så att det kommer ut hur vissa skithögar beter sig. Och sen tycker jag att vi försöker få dem här och börja träna dammrotter istället. För att med människor och djur ska de ju inte jobba. Eller vad tycker du?